Ja, här står jag med Ronde Björlin som jag har gjort en ljudkrönika med. Och det var en supporter hos er som tyckte att det blev lite rumphugget. Och den första frågan han ville ha svar på, Ronny, det var: vad tror du om all detta? Ja, det får vi våra spelare fungera som vi har spelat de här andra matcherna. Så då tror jag att då kan vi gå med väldigt långt. Det är din övertygelse? Ja, definitivt. Du berörde då tidigare när vi pratade vid, du och jag, så sa du ju det här att du tyckte att spelet har så kommit mer och mer, men idag mot Huddinge var det ju tungt. Ja, det är ju en betydelselös match i det stora hela. Vi hade mycket sjukdomar, de hade väl också lite folk borta och det... Ja, det blir väl lite samma drag i det hela och det, sen hade vi lite oflyt i början, men de spelade lite bättre än vad vi gjorde. Ronny, en sak som jag är nyfiken på. När du och jag pratade svin så sa du att du hade skrivit ett treårskontrakt med din klubb. Mm. Och nu går det ut då när allettan och förhoppningsvis playoff är klart. Vad är dina tankar där? Jag har inte funderat så mycket, utan jag kommer att försöka samla mina tankar efter säsongen. Så får man se vad jag tycker där. Men om vi ser till kroppen så håller den? Ja, det är väl klart att det är väl inte det som är bekymret. Det blir väl mer motivationen. Det är den som måste driva en, annars är det inget att hålla på. Mm. Då önskar jag dig, Ronny, och hela ditt lag en god jul och ett gott nytt år. Tack detsamma. Tack. Driving home for Christmas. Oh, I can't wait to see those faces. I'm driving home for Christmas.